draften faktiskt, där vi ser att Razor, DP, EO och någonting mer kommer att bli bannat här. Och jag är faktiskt inte här ensam, jag är här med en av mina minst... jag tänkte säga jättedumt. Hej Mats! Tjenare Kim Plars. Hur är läget? Du, det är väl fint. Det är det? Ja, det ska jag absolut säga. Bra. Den här matchen bör ju vara Alliance. Du känner om, så? Om inte så, ja, då blir jag jätteledsen alltså. Ja. Jätteledsen. Och då tror jag inte att jag kommer... Då kommer jag nog sluta titta på Dota faktiskt. För resten av livet? Ja, det tror jag. Ja, bra statement så här inför en match i alla fall. Mm. Det märks att du har kvar dina gamla goda tider i känslan. Panda i first pick betyder att vi kommer få se en Ape Mother Panda med 99% säkerhet. Mm-hmm. Och Skyward Center följer de upp med ett mer och mer klassisk combo pick från många utav lagen, och det är mycket magical damage. Ja, mycket. Alltså den pick of potentialen med en blink på centauren, och så traskar man in med Skyroth Magen och lägger ultin där han står nabba. Så ja, det är inte så många som överlever den. Nej, det är ju inte det. Det är inte det. Jag ska också påpeka det att det var en normans eller norska som hade precis blivit subscriber, och det är klart att den här kanalen tillhör ju alla som förstår språket, och man behöver inte ens förstå språket. Det enda man behöver göra är att vara trevlig och schysst, och det tror jag i alla fall att norrmän och svenskar och danskar och finnar och islänningar, jag tror inte det spelar så stor roll va, men det där handlar ju mer om att vara en rätt person för kanalen. Så välkommen hit i alla fall. Ja, jag ska se vad Alliance gör. Jag tror att det blir en Viper tidigt här, fast nu har de en Brewmaster redan. Jag hoppas verkligen att det blir en Viper. Jag vet inte faktiskt. Alltså IAP spelar ju väldigt metagames-enligt, eller vad man ska säga. De gör ju, det är ingenting, det skulle inte vara konstigt om de ville plocka upp en Razor eller en DP som Alliance har bannat ut liksom. Mm. Jag skulle vilja se kanske en... Någonting som kan... Ja, en Shadow Demon skulle jag vilja se. Kanske. Som är väldigt bra mot just Centaurin-hoppet och sådär. Ja, absolut. Men Battle Rider är också bra. Ja, det är absolut. Jag är lite defensivt, men... Ja, det var det jag tänkte säga. Är det verkligen the way to go? Jag tycker att de har spelat bättre när de inte har spelat för defensivt. Jag hoppas inte det blir något 4 Protect 1-ish här. Men pandan brukar ha en tendens att ta bort de strategierna, för pandan i sig är ju faktiskt en väldigt duglig carry-hjälte. Ja. Ja, jag håller absolut med. Jag är lite trött på de här pixeln, om jag ska vara ärlig. Ja. Jag är ledsen för det. Men det jag gör jag att det är en dammsugegång. Jag ska ta och stänga igen lite portar här. Fortsätt att snacka om pixeln. Du, Furion blev bannad också. Ja, Furion är bannad. Det är väl en... man vill väl helt enkelt inte bli utrottad av Bulldog. Han är... Bulldog har för stora råttänder. Ja, han har väl det. Ja. Men de har ju inte spelat med Furion på väldigt länge. Nej. I alla fall inte i den... Det är nästan Loda som har tagit över den rollen från Bulldog. Ja. Och Bulldog har varit med och spelat typ Batrider och varit med och slagits eller funnits i bakgrunden. Mycket mer i alla fall. Kimo ska också påpekas att det är hans födelsedag idag faktiskt. Så att det kanske är, tror att det är bra eller dåligt att fylla år när man spelar såna här matcher. Han kanske får sin födelsedags Earthshaker, han spelade en riktigt bra Earthshaker innan mot något lag, jag minns inte vilken match det är, men alla matcher rör sig ihop i huvudet nu alltså. Ja. Men de är väldigt duktiga alltså, Kimo och RR, det är väl säkert RR Skywrath, så det är väl Kimo som du pratar om, alltså Filip. Ja. Filip, för fan. Oj, de plockar upp snagan. Mm, det är nog en naga mitt. Skulle jag tro. Oj då. Filippinerna vill inte ge bort det här till Alliance och... jag vet inte om Alliance har tänkt på det, men...
Mm. Ja. Men å andra sidan brukar man vara duktig och man brukar veta precis vad man inte vill att de ska picka mot den när man brukar picka det själv. Så man, ja, de har säkert någon bra plan mot det här. Ja, jag hoppas det i alla fall. Så mycket kan jag säga. Men och sen tycker jag väl också att Alliance ska vara snäppet högre som spelare än IAP. Ja. Även om de inte alls har spelat dåligt i IAP. Åh, vad skönt att se att de plockar upp Hacke, ser du den där? Ja. Faktiskt. Måste jag säga. Ja, otippat också att Ogren inte är pickad än. Men jag tror att om de skulle vilja ha Ogre så vet de att IAP inte brukar picka Ogre också så att. Mm, jo, så är det. Mm. Ja, jag vet inte. Det känns lite svårt att säga vad jag vill. Och där fick du din Earthshaker och jag tycker att IAP har en jättefin draft hittills. Yes. Ja, det är nog Kim och han har spelat riktigt fint faktiskt. Då är det egentligen bara om vi, ja, så att man får se om det är Jay som kommer att spela Naga Siren i mitten eller om det är Fox som kommer att köra som en carry. Vad ska Alliance sitta på här? Vad har de i 10 seconds remaining. Som jag ser det är det Mysteries och Lordas hjälte kvar. Ja. Precis. Spektre. Zeus. Reserve time. Ja, varför inte? Respekt är så jävla dålig mot Naga. Anti-mage upplockad. Jag gillar inte anti-mage mot Naga. Fan också. Jag hoppas att jag har fel. Förstås. Eller ja. Jag gillar inte anti-mage mot Centaur Warrunner Skyrath. Fast annars jag gillar ingenting mot det. Så att jag skulle nästan... Ja, jag vet inte. Jag tycker lite grann att... Jag vet inte om de hade plats för den där Witch Doctor. Jag skulle vilja se en Dazzleback istället. Eller en Shadow. Jag tycker de ska behöva någon defensiv hjälte. Alltså. Ja. Jag har varit inte nöjd med det där. Jag är lite nervös faktiskt. Men å andra sidan, vem vet. Det kanske löser sig. Det här är bästa vän också, va? Ja, det är bästa vän. Förlorar man här, då är det klart. Då är det klart. Japp. Så är det. Mm. Jag är lite nervös jag också då faktiskt. Ja, just också mot en Naga som kan, man kan bli rätt kladdigt om man har en Naga liksom. På något sätt. Ja. Ja, det är lätt att plötsligt förlora ett 10-3 torn. Ja, det är det. Rubik bannat. IAP har koll på sitt Alliance. Men vad är sista picken här? Vilken hjälte ska Mystery spela för att det ska kunna gå och vinna det här gamet, Mats? Ja, men någonting som kan roama runt och skapa utrymme. För jag menar, en hjälte ihop med till exempel Batrider eller Brewmaster kan ju ofta, ja, om det är rätt hjälte, ha ihjäl någon liksom. Absolut. Typ en Sand King. Ja, han har bannat själv. Och Shaken är tagen. Det är det som oroar mig. För plockar de en Maiden nu, då blir det för svagt. Ja, men Ogre finns också. Ogre är rätt starkt i det. Köp ett par skor som vissa andra har gjort den här turneringen. Köp ett par skor på level 1 och så roamar man runt mellan ja, solo lanesen helt enkelt. Ja, en Venomancer då? Nej. Gillar jag inte alls. Inte jag heller. Nu. Men jag ville säga det. Ja, nej, alltså det är en... Venomancer gillar jag i princip bara när man spelar den som EG har spelat den nu. Core? Ja, Core som köper typ pipa och meka. Alltså en sån. Ja, vad är sista picken för IAP? De har ju, om de kör Nagan i mitten så har de utrymme för en till core här. Ja, precis. Ja, de har en till core kvar i vilket fall.
Men det är ju antingen att de kör, men jag tror nästan att de skulle kunna plocka upp Medusan eller något sånt där. Fast jag vet inte, jag skulle ju hellre, om jag var JAP skulle jag hellre se typ en puck eller... Ja, puck hade varit en fenomenal picka tycker jag, men... Blir Mirana. Det är lite åt samma håll. Utility, piren är ju stark. Absolut, ja, ihop med ES. Ihop med Naga Siren Sleepen så har du en garanterad kille varje teamfight. Ja. Ja, de har många bra, både nätet och ES-stunden som är... Det är nog inte, blir nog ett jobbigt game för Panda det här, kan det nog bli. Och Anti-Mage, och Batrider, och Witchdoctor. Jag vill att de plockar upp något som kan slåss mer stor... Jag skulle vilja nästan plocka upp en Silencer här. Reserve time. Tror du det? Nej. Nej, det går inte, men... Det är för greedy, och de får stryk på det. De behöver ha något som kan, precis, ja, som kan teamfightas om de ska ha någonting. Och här kommer de att köra en... jag tror att det blir en dubbel lane i mitten, ja. Tror du det? Loda och... Och Anti-Mage, nej, och Witchdoctor. Ja, någonting sånt. För att, ja, jag vet inte, det här är väldigt svårt faktiskt. Det här är svårt. Anti-Mage kan absolut carrya sönder Naga om man får mer form, men inte pusha sönder Naga. Alltså, Loda är dock en otrolig... Vi ska komma ihåg att Loda, det här är inte fanboy-status, det är så här. Loda är en av världens bästa spelare på att spela den här typen av push-carries. Det finns nästan ingen som slår honom. Det har han varit bra på i 6-7 års tid. Nu har inte jag kollat så mycket på Jay så att jag har på fötterna, men jag tror att han ska kunna hålla det här också. Jay är ju mittspelaren, så den kommer att spelas mitt. Och han har spelat helt okej. Men de har haft lite udda picks. De har kört Medusa mitt. De är väl enda laget som har kört Medusa den här turneringen, tror jag, hittills. Det gick sådär. Ja, det här är i alla fall sjukt spännande utan att säga för mycket om gamet. Och det är alltså Starladder vi ska titta på. Och, ja, nu vill man inte förlora för då åker man ut. Så enkelt är det. Och säga, om man vinner däremot då får man spela mot Team Tinker i nästa runda om jag har förstått det rätt. Yes, det stämmer bra. Så att då får man sitta kvar här och spela direkt nästa match, om jag har förstått det rätt. Det vet jag inte, men det låter inte helt orimligt. Jo, men de har ju lagt upp det så, och det är smart gjort utav Starladder att göra det faktiskt, istället för att kasta bort. Så att nej, jag gillar det, jag gillar det. Alltså annars blir det här att man ska byta dator, det handlar mycket om det. För det är det som tar mest tid, det såg vi mellan de här två gamesen, det fan lång tid tog det inte. Ja, det blir drygt mycket väntande. Men de har varit rätt bra på att göra så. Att ha kvar ett lag nästan hela tiden. Så att det, eller när det går liksom. Så det ska nog gå bra. Men C9 mot VP, såg du den matchen? Japp, jag kastade den. Ja, ah, okej. Okay. Hur... Nej, det var C9, var helt klart mycket, mycket bättre bara. Det var så? Ja. Jag tycker VP har spelat bra den här turneringen ändå. Alltså de har... fast de är för ojämna, känns det som. Det enda som har spelat stabilt den här turneringen är nästan Sidor. Och Jotun kanske. Ja, de är inte, det är inga världsspelare. Nej. Riktigt, tyvärr. Det är synd att de inte är det, för de skulle verkligen kunna till utgöra en ryggrad i det där laget som det har varit nu. Men nej, inte än. Ja, Alliance flagga är borta. Tillfälligt. Eller är det? Den är det in, eller när man i matcherna också. Det är kanske därför man pausar flaggan. Ja, det har blivit ett problem med flaggan. Varför inte? Navi versus EG var också en otroligt intressant match igår. Där jag såg ett Navi som helt plötsligt bara öppnade alla kanaler och porer och flippade ur och sen ändå får stryk. Ja, men EG, de är helt sjuka i huvudet alltså.
Jo, absolut, de är jättebra, men det var ju kul att se första matchen att de vart ju verkligen satta på bottkanten då, EG. De syndes inte till överhuvudtaget och ja. Så jag gillar sånt, när det händer grejer. Pushed. Ja, det är kul med Pudge också. Och bra tydligen. Ja. Pushed. Pushed. Vad är det? Pushed. Pushed du? Jag sitter och lägger till folk på LinkedIn just nu. Ja, bra. Vad tycker du om det? Jo, nej men det tycker jag är bra. Det är väl ett community för folk som arbetar ofta inom media eller kultur som dog ut för typ 4 år sedan. Så det låter väl kul. Tack. Jag vet inte om du vet om det var fan Bilip, men när man har donerat så där mycket så, och jag sitter live, så får man ett erbjudande om att få en sån här skicka till sig. Vill du ha en sån här? Det står alla är välkomna och det är två otroligt sensuella män på framsidan. Så kan jag skicka en sån till dig, då får du skicka din adress till mig i Twitch i såna fall. Jag har några stycken kvar så att de har hållit på att ta slut. Om du är intresserad, varsågod. Får jag royalties på det där eller? Hur fungerar det där? Nej, alltså jag tänkte att det här var faktiskt inte med i dealen när vi tog kortet. Utan det var så här, 10 personer ska få det här kortet på O'Learys i Stockholm när jag åker dit. Men du vet väl hur kamerabranschen funkar, va? Nej. Vet du inte det? För att det där kortet är ju mitt. Så att, men absolut, du kan få en till sån där kram när vi ses nästa gång. Mm. Nej, jag får bjuda dig på någonting. Vi löser det, Mats. Ja. Jag kan ju, å andra sidan så vet du att jag har beställt, de har ju så fruktansvärt jävla dyra att ta fram. Mm-hmm. Mm. Ja. Mm. Så att, ja. De betalar sig nästan. Ja, de betalar sig lite mer än betalar sig själv. Jag tror att, jag tjänar 21 kronor på dem. Eller sånt där. Ja. Ja. Ja, nej men... Tjäna pengar på mig, du. Ja, det är bra. Det är bra. Siffran som gäller är... jag tror att vi kom överens om att det var 13 euro. För att det skulle slå för... vad heter det? Kostnaden att skicka den och kostnaden att ta fram den. Så är man sugen så finns det. Att hämta två till tror jag att det finns. Där nere. Men nu, varför är det paus när jag vill inte ha Dota? Jag fattar inte heller det faktiskt. Dota har han kollat upp det här med stats. Helt jävla sick! Tack hörru! Oj! Jacke Hattie, vill ha en sån? Skriv ett meddelande på Twitch så ska jag skicka. Nu finns det bara en sån här kvar att jag kan skicka. Sen får jag ta hem nya i såna fall. Segt att det inte har varit något game. Ja, jag försöker kolla vad som händer på andra streamen, men det är ju, där sitter vilat och surar bara. Jag sitter och surar, det var roligt sagt. Vi ska se här om det här är... vi ska ta och kolla på hur det ser ut i Dream League-planeringen istället, så har vi det under kontroll, för att till nästa vecka då börjar ju Dream League och jag har fått rättigheten att sända det hemifrån, så att ni kommer att kunna följa med mig då här hemma, sen på plats i Stockholm i studion. Och då blir det lite annan, det blir på en annan kanal, men det blir fortfarande mitt vackra ansikte. Och sen då på Dreamhack i Jönköping på live-finalerna. Så att då måste ni ta chansen att hänga med. Det kommer att bli riktigt, riktigt coolt. Det är verkligen inte porr ni ser där. Ja, det skulle jag faktiskt, nu när de säger det så tror jag att det där faller under vissa sorts genrer faktiskt. Eller som... kärlek. Och rädsla, alltså jag tror att det är någon form av... Alltså jag mådde dåligt när vi tog bilden, gjorde du det? Nej. Gjorde du inte det? Nej, det gör jätteont i mig när du säger sådär också. Oj, sorry, men alltså jag mådde inte dåligt för att du var nära. Mm, exakt. Eller jag mådde dåligt för att du var nära, gjorde jag faktiskt. Så sorry.
Admiral Bulldog skriver start game on Riot. Han är ett sånt troll, men han är alla troll på ett bra sätt. Han flippar ju inte ut. Skriver yay, no please, we're too small for you guys. Vilket, ja. De förstår ju varandra i alla fall. Wait me grow up. Ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Chorus, du skulle väl kunna skriva din adress också då till mig i ett meddelande, så blir det där hur bra som helst. Och eftersom inte gamet har startat skulle jag kunna springa ner och bara kolla hur många sådana där jag har kvar, så att jag inte lurar en sekund. Och vila att konstatera bara Steam connection lost. Ja. Så kan det vara ibland. Så det är alltså en mjukvaruproblematik som vi möter nu. Och det är den värsta sortens problematik, tycker jag. Hårdvaruproblem är så lätt att bara byta ut. Men sitta och hålla på och installera om Steam eller sådär på en dator. Det ska väl bara fungera, tycker man. Är chatten inte med på Kim stream? Jag säger att chatten inte är med på din stream där. Vadå? Ja, men han har ju tappat connection till Steam, den här killen som inte är inne. Mm. Hur gav Loda som förslag nu? Connect his internet cable. Och Bulldog föreslår plug in his dong. Det är bra. Varför känner du dig dum, Raven? Cholus, jag har bekräftat att jag har fått ditt, så att jag kommer att kunna skicka till dig. Lutt. Jag vet inte. Ni får... Och sen var det Jacky Hattie. Var det någon mer av er som hade beställt en sån här, så måste ni skriva en adress. Jag har... Alltså jag har fyra, men sen har jag en med ett litet märke på. Jag vet inte. Den här har blivit lite skadad här uppe. Ser ni det? Den är inte längre i mint condition, så att säga. Nej. Nej, det är den inte. Jag ska titta bara så att jag kan skriva upp lite adresser här på kuvertet, såklart. Varför har jag inte en penna? Jag har ett stort jävla kontor. Alltså. Sitter du och lyssnar på deras troll? Nej, jag... Ja, de föreslår att de ska köra Dota League Rules. We disc one as well, go. Nej. Och since Fox is our carry, also your carry, and go, Bulldog. Aki is our carry, säger Misery då. Ja. Let's go smoke. Ja, det är roligt. Jag går och hämtar mer kaffe. Där har vi Vällingby i alla fall. För jag tackade nej till min pappas bästa kompis som fyllde 40, och jag tackade nej till det. Men det, hur roligt är det att vara på 40-årskalas? Hur gammal är du, Ray-Ban? Du är väl ung, eller hur? Det är väl inte så kul att gå på ett sånt då, eller? Det kan jag ändå förstå. Ja, vi kan ju göra så här. Vi gör en special edition helt enkelt. Den här som är trasig. Jag skriver pappa Reish. Älskar dig för ditt stöd här, längst ner, längst upp. Så. Så den trasiga kan man också köpa nu då, om man vill det. Med ett pappa Dreys signatur på. Så i alla fall, jag blir av med de där, om ni vill ha dem. Sen var det någon mer här. Jacky Hattie, göteborgare. Ska du också få ditt skickat.
Så. Absolut. Det som kommer hända på DreamHack är att vi kommer att träffa, alltså så här är det. Jag kommer ju jobba väldigt mycket på DreamHack, men jag har några mods förhoppningsvis som kommer att hjälpa mig att styra upp så vi kan ses. Vi samlas på något ställe, kanske på någon på hotellet där, vilket vi något litet, någon krog eller så där. Och sen så tar vi en tar vi och har trevligt tillsammans och bara snacka lite och ses helt enkelt, umgås på ett normalt sätt, människa till människa. Sen kommer vi att kommer vara lite andra happening, som jag kan inte riktigt säga någonting mer om det, men så mycket kan jag säga i alla fall. Och sen var det någon som frågade hur många subs som jag har räknat att kommer, och jag har ju faktiskt gjort en lista på det, så om ni ska dit så får ni jättegärna gå in på min Facebook-sida och skriva där. Det finns en liten bit ner, och då är det 30 personer i alla fall som är subscribers som kommer att komma till DreamHack, så det kommer nog bli ganska trevligt, tror jag. Faktiskt. Ja, vi väntar fortfarande på att gamet ska starta, alltså det sätts igång direkt. Tack genom kungen. Nej, alltså grejen är så här, I'm probably stoned. Egentligen har jag inte sagt att de kostar något, utan jag har sagt att om man donerar över 13 euro så får man en sån här, för det är inte försäljning, utan det blir så. Frostrike, sublir idag? Nej, inget sublir den här helgen. Det är förstås Star Ladder som vi håller på med framförallt, och sen har jag ett fotogig imorgon förmiddag. Jag kan inte tacka nej till fotogiggen eftersom jag är arbetslös. Woo! Numera har jag ju sagt upp mig för att hålla på med min firma, men vi hade inte haft tid med den då. Däremot så kommer vi istället att hitta en annan tid under veckan så vi kan spela tillsammans. För det ska vi göra en gång i veckan, en sån här subcup. Eftersom vi nådde 600 subs så ingår det liksom. Ja, jag ska dela med mig utav den där. Och hur fungerar subcupen? Det är jättekul, man så borde vara med. Jo, men vadå, får man plocka ihop ett lag? Nej, man får ju inte det, utan alla får ett lag tilldelat till sig så att alla får vara med och spela. Och sen så får man försöka att komma överens och hitta Skype eller vad man nu gör. Det ska jag också säga, att om det är så att ni inte är med på att gå på Skype, att ni känner att det känns otrevligt eller att det är jättejobbigt för er att vara med på Skype, så kan man skriva till mig, så kan man få ett undantag från Skype-regeln. Och det här har jag kommit på efter att jag har förstått att det är jättemånga som tycker att både kvinnor och män som tycker att det är jobbigt att vara på Skype, och då får man vara med utan mikrofon så att säga, men då måste jag ha en förklaring på det först, så att inte bara det blir att ni vet att vem som helst inte är med, för att det är ju viktigt med Skype också såklart. När jag undrar när någon av dina subscribers ska steppa in och bjussa på en Teamspeak kanal ja. Ja, jag har för jättemycket folk som vill hjälpa mig med det, men jag har inte riktigt hunnit med att svara an och få ordning på just det, så att det är ju till exempel jättebra, så slipper man lägga till folk på Skype som man sen inte vill ha egentligen. Är det ditt största problem? Ja, bland annat. Nej, men också såklart att man kan inte behöver allting man, alla ljud man har behöver inte komma till alla andra. Nej, det är väl sant. Det är väl sant. Det är någonting som skulle gynna dig jättemycket. Ja, jag vet det. Jag vet det. Vi ska lösa det. Ska vi se. Varför skriver du overlay, Rolf David? Jag har ju, det går faktiskt inte att ha på mitt overlay i den där lilla rutan. Jo, det går, men då måste jag göra om det. Det måste jag hitta. Jag hittar inte tråden. Jag nyss suttit och läste tråden. Åh, tack! Macruth vill jag säga. Men Macruth, välkommen till familjen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Mr. Kuth. Ja. Kan det också vara? Jag vet. Det visste jag inte. Jag försöker bara säga att jag vet. Kuth. Men du... Nu skriver Bulldog, we are level 1 Rush. Bra. Har du
Jag håller på att leta efter en tråd. Ja, en tråd. För du har tappat tråden. Precis. Har ni sett det här då? Ni vet mina klistermärken, sådana kanske jag kan fixa så vi kan dela ut lite på det också. Måste ni kolla på mina fangirls som har klistermärkena på sina iPhones. Känner ni igen hon till höger? Tror Mats, du känner väl igen hon till höger? Ja, jag ser ju ingen till höger så att... Du får kolla. Jag håller på Luttman och letar efter Dreamhack-posten och jag lyckas inte hitta den. Jag är ju en dålig människa, det vet jag. Nej, där ska jag hitta. Men alltså, hur kan jag inte hitta? Till vänster känner jag igen. Mm. Inte hon till höger? Nej. Okej. Okay. Vem är hon till höger? Det är... Ja, men det är hon som jobbat åt... Jag ska se om hon kommer på det först, jag vill bara se. Ja, Jess heter hon, ja, precis. Jess Brohard, hon som jobbar med GD Studio också. Mm, inte en aning. Nu har jag hittat inlägget, hur delar man ett inlägg? Nu är jag tillbaka på Steam här. Vad händer? Men hur delar man ett inlägg? Fox has reconnected. Kim ska väl dela inlägg istället för att titta på Dota. Klassiskt. Misstag. Okej, jag skriver som en påminnelse på sidan så. Och så delar jag den på min egen sida. Nu ska vi se om jag löser det här. Bra det går för mig. Ja, nu skriver Bulldog att han inte vill spela någon mer. Alltså, jag orkar inte. Här, nu hittar. Va? Okej, okay, ni kan gå in på Papa Drage på Facebook helt enkelt. Första inlägget nu ska ni kunna se där man kan skriva om man ska vara med eller inte. Herregud, vilken jävla warning. Alltså, nej, men jag har lagt upp det som första inlägg, Miss Murphy. Det ligger högst upp. Sen ska warning. Är Mumble bra då, Keno? Alltså jag måste ha bra ljudkvalitet för att jag ska kunna göra mina intervjuer också. Det är TeamSpeak. TeamSpeak. Det måste vara TeamSpeak, eller? Mumble är ett jävla rövhål. Va? Ja, men Mumble det är alltså TeamSpeak. Fast den sämre versionen som är gjord av plast. Men nu är du ett par tre tum. Ett par tre tum, menar du? Är det du som ska ha den här? Snickaren, så får du skriva din adress så ska jag skicka. Men nu kan vi inte beställa för det sådana där. För nu är de slut. Nu är han inne i gamet också, vem vet. Det här kanske blir Dota. Ja, fast annars har han varit inne i 2 minuter sedan du höll på att prata om den här tråden. Så att, jag vet inte. Jaha, så då kör du den tonen emot mig. Ja, jag är så besviken på det här spelet så. Vart det där förstört också? Vi ser att Alliance spelar med 2 standings. Ja, det har de väl alltid gjort. Va? Mystery har alltid varit standing. Ja, men han har inte alltid varit standing. Nej, så. Alltså den här chatten. Alltså. De gick verkligen och rökte på riktigt också. Och blir att han inte ens arg. Det är det roligaste. Han är typ såhär, men det här verkar kul. Ja, time bonus penalty for each smoker in team. Ja, ni får titta på mig en liten stund till helt enkelt. Eller? Är det game? Ja. Det är game! Då kör vi game helt enkelt. Välkomna till Star Ladder IAP mot Alliance. Och det laget som förlorar nu, vad händer med det laget, Mats? De åker hönröv ut.
De åker Hönröv ut utan tvekan, och jag kommer att ta mig friheten att låta Mats presentera IAP först och främst. Hur kan jag ta mig friheten att låta dig? Det vet jag inte. Varsågod, Mats. Jag vet inte. Det är våran kära Kim Zero, Kimmo, som spelar Earthshaker. Sen har vi mittspelaren Jay som kommer att plocka upp Naga Siren. Som tredje spelare har vi RR, och han kommer att spela Skywrath Mage. Och sen har vi deras carry-spelare Fox som plockar upp Mirana. Och sist så har vi Iwi som kommer att spela Centaur Warrunner solo offlane. Nej, solo safelane ser det ut som. Så är det absolut ut som. Och sen ser vi då hur det ser ut i andra laget i form av The Alliance. Vi har dansken som kommer att spela Misery, kommer att kallas för dansk även resten av matchen, och det är av all kärlek. Sen har vi Acke som inte är långt ifrån dansk heller, göteborgaren som kommer att spela Witch Doctor. På Antimage då har vi Lord of Dol Mamroth, min gamla teammate i Acke också i och för sig, som kommer att spela Antimage. På Pandarian Brewmaster så är det våran andra Joel i svensk Dota, inte Fnas utan Ape Mother, som kommer att spela där nere. Och slutligen förstås Admiral Bullery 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 Dong som kommer att spela Batrider. Och nu är vi igång. Nu gäller det Alliance. Kniven mot strupen, kan ni hålla er kvar i Star Ladder, eller är det redan nu dags att åka? Misery har redan hittat den här hästen och han knackar honom på ryggen lite grann och vill prata, men hästen verkar snarare vara mer intresserad av att springa därifrån. Och ja, det är ju klassiskt när man möter ett träd faktiskt. Det är oftast ingen som stannar kvar. Som har köpt skor på level 1. Det är som att ge DD till någon. Det är bara, ja. Det är så jävla hemskt det. Men faktiskt, kolla här i mitten. Vilken jävla failfisher. Ja, det har varit inte så bra. Förut vill jag bara säga att det är inte danskjäveln som spelar Misery, utan det är Misery som spelar trädet också. Bara fylla i det så att det inte blir någon missförstånd. Aha, sa jag så? Nu vet jag inte riktigt vad som hände här. Ape Mother och Misery. Men varför springer Jay tillbaks här? Ape Mother skulle kunna få av en klapp till. Skulle det här kunna vara ett first blood på den här helvetesnågan? Jajamensan! Och det är dansken som plockar hem det. Och jävla vad skönt att få känna det. Och Kimos rör som du sa misslyckades. Men det kan du ge dig fan på att inte Miseries gjorde. Utan där blev det ordning och reda. Fan så gött att få den starten. Ja, fast det var mer en bortbjudning än vad det var någonting annat. Jag skiter i om det var en bortbjudning eller inte. Det var ett first blood, Mats. Ja, ja, absolut. Ja, och jag tycker inte att det är värt så som de har nu. Att de har tre spelare mot den här bulldoggen här. Det är då helt bortkastat. Ja, bulldog är ju nästan blir ju bättre av att det är tre spelare mot den. Samtidigt som vi ser en Centaur Warrunner som kommer få det väldigt jobbigt här nere. Och Bulloda hoppar in på honom. Och Aki är fantastiskt duktig på sina kask som hoppar och gör kill! Bra! 2-0 till Alliance, och precis de här lanesen som behöver vinna, som är de viktigaste. Miranan spelar inte så stor roll tycker jag i topplanen. Vi ska se hur det kommer gå dock i formen. I mitten kommer det bli jobbigt för Ape Mother, tror jag. Men hoppas att de hittar sitt självförtroende här och får ordning och reda på sin panda. Witch Doctor level 2 plockar också upp en illusion runa och stör ut Nagans rörlighet där på runorna. Loda, han ligger topp i networthet, höll jag på att säga. Det kanske han också gör, men i lastitsen i alla fall. Ja, networth är väl inte jätteintressant just nu kanske. Nej, tack Lave. Ja, men det här är väl... Ja, ska vi se som händer i topplane. Den här bulldog står väldigt dåligt placerad. Kommer också en pil som följer efter på det här trädet. Armon kommer förstås att hjälpa. Han använder en fisher som gör att han kommer att gå ner till Fox och till Skywrath. Är den som får last hit. Det var väl bra det. Men vi ska komma ihåg att han är offlane, och hans, lite av hans jobb det är ju faktiskt att vara där uppe och fira, eller vad säga. Synd dock att han blev plockad så himla ut ur kontexten där i skogen, för att det här har varken Firefly eller riktigt positionen till att springa undan där, Mats. Det verkar som att han hade tagit sig dit, jag kollar inte, men att han var där med, eller hade tagit sig dit med sin Firefly. Det är lite träd som är döda där. Och så hade han inte den kvar när den behövdes. Det är väl klassiskt nobmisstag av Bulldog. Ja, nobmisstag. Eller så, jag säger Acke, han går ganska djupt in här. Han har faktiskt gått 2 i och titta, Loda. Han har sugit i sig en pott. Och nu är det dags att tömma HP-kontot på den här Skyrim. Men jag och kolla! Den hoppar även på hästen. Men Loda nöjer sig med en kill. Snyggt. Fick. Det är Acke som får den dock. Ja, jag tycker de skulle ha gått på hästen också. Han har inte manat till någonting. Och inte HP till mer än 2 slag från Loda heller, så... Ja, sämre starter har man väl sett på
anti-majors. Absolut, jag skulle vilja också lyfta det att Alliance, de som tidigare har spelat där starten inte har spelat någon roll, nu är jag tillbaka till TI3, nu är jag tillbaka till EGM S4, har ju ändrat sin spelstil på det sättet och spelat mycket mer med rörelse och fights, och det här bådar väldigt gott att det blir fight. Det ser ut med levels bättre, de har fått level 4 hästjärn, vi ska se vad som händer på runan däremot, vem har hittat vem egentligen, han får upp en DD på Kimo, men vi säger hej då till Shaken, 4-1 på bordet, och även om inte Ape Mother fick delen så fick han killen, och ja, det kan man ju bara säga tack för. Snyggt av Misery att bara välja att bodyblocka och låta Ape Mother få killen så man får upp en tidig blink också. Riktigt nice. Speciellt absolut. Med tanke på att nu har han faktiskt hämtat upp sig i mitten. Han har bara två, eller ja, nu varit det 4 creep kills efter. Ja, men han var faktiskt före, ska jag säga, innan han sprang på runarna. Du förlorar ju jättemycket lastigt som springer på runarna naturligtvis, men att hålla ner Shaken tycker jag känns väldigt bra, och att få de här killsen är också en mental grej som är oerhört viktig. Och det, jag måste bara få lyfta det en gång till, Witch Doctor, han har alltså en skill i Paralyzing Cask och 2 i Voodoo Restoration. Det är att spela riktig support, det, och det är ju precis det som Acke är känd för att göra också. Ja, vi pratade lite om det här häromdagen, och alltså det är inte en dum idé att maxa healen mot alltså till exempel Ember som har... Men titta vad som händer i botten. Nej, men Acke, du måste lära dig att få riktiga bounce på dem där. Ja, men de fortsätter rätt in. Och nu när vi har killen, men Acke får en, spelar ingen roll. 5-1 på bordet, och den svenska och smörrebrödsdrömmen på Starlad lever fortfarande. Väldigt skönt att se Miranan dör i topplanen också. Jag vet inte riktigt hur det här går till. Misery här, han är vansinnig, men det är väl... Jo, då! Han får med sig killen också! Hur överlever han det här då? Sverige är tung. Ta mig fan, Kimo får in ministunden och han kommer att få med sig Misery. Men vilket jävla rövhål han spelar som där i topplanen, smörrebrödet. Och vi ser i mitten att ja, Nagan och Pandan, de har en jämn kamp fortfarande. Ja, och nu kommer en pil någonstans. Ja, den missar i mitten där. Det är inte ett gott tecken att deras core Misery, alltså deras core Mirana ut och joggar. Det tror jag inte är någonting som de har sett fram emot i det här gamet, att det skulle bli så. Nej, men jag tycker inte att Fox har spelat jättebra den här turneringen heller. Det är nästan Jay som har varit mer av en carry. Alltså, ja, kanske inte, det kommer nu kombinationen i alla fall på Bulldog, och han kommer att få en pil i sitt arsle på den fladdermusryttaren och kommer att gå ner där. Det är fortfarande så att han är level 5. Jag kommer att sätta han emot Centauren som också har level 5, men ser bra ut utan tvekan. Och Loda, han gör det som Loda gör bäst, farmar creeps i bottenlanen, och får de en tillräckligt bra start här så kommer Lora kunna hjälpa till att sätta press också på Nagas här. Men nu är det rotation i mitten. Nu är de sugen på att blocka Ape Mother, och det skulle kunna gå. Det kommer en silence, det kommer så mycket heroes in. Har de någonting så att de kan avbryta? Det kommer klappar, det kommer under också! Han levererar, det är perfekt! Det är perfekt! Även om det kommer en sleep där så funkar inte det på alla pandorna. Och den där shaken, han kommer att dö. Faktiskt kommer även Jay att dö här, som blev julsad efter sleepen. Jay är helt ute i position, jag vet inte hur länge. Moonlight kommer att räcka dem år. Se han, nu ser han, vakna Misery. Han jagar i alla fall efter, han har boots och living armor. Men han kommer inte få tag på Jay. Men vilken swap around, att istället för att Ape Mother dog, hade inte fått blinken, så överlever han där. Lite uppkäftigt också att vända in och klappa först, Mats. Ja, absolut. Men, och där lärde jag mig någonting nytt. Jag trodde att det bara var stenpandan som var immun mot slipen, men alla pandorna rörde på sig. Ja. Var det för att hon var i ulsad? Jag vet, nej. Det var jätteknepigt, att för hon fick av slipen, men ingen, alltså pandorna blev inte slipade. Jag vet inte om ulsen kom exakt samtidigt eller vad det var som hände. Nu kommer dock en hästult i botten, nej, men den är defensiv, och det gör mig väldigt glad, Loda. Som har plockat upp en level i speltid och gått 3 i mana break, visar att han inte tänkt att springa runt och forma bara det här gamet. Och titta, så gött han rör sig mot sin Battle Fury här, Mats. Ja. Ja, det är riktigt nice. Men jo, för det var ju Panda. Det är ju ingen som har plockat upp en Iuls på, när det nu var 6 minuter, utan det var ju Panda Iulsen så att säga. Vindpandan kan inte ha blivit affektad av heller, så det, men det visste jag inte att den var immun mot slipen tydligen. Ser ut som att de har valt att gå 3 nere här nu. Jag tycker att de borde swappa om det här, om de nu inte prioriterar Labuldong i mitten här.
Ja, verkligen. Och jag har ju ingen mana och ingen dröm kvar faktiskt. Och här kommer Ape Mothers Club också. Och det är så jävla gött att se. De här filippinerna ser ut att vara mer eller mindre ägda. Jag ska se dem gå på Lora i botten. Eller Lora har dock en level i sin sköld. Och han vänder in. Han skiter i vilket helt enkelt att få killen på Skybreath Mage. Jag ska se om de även skulle kunna dela ut några skills här på Miranan och Shaken. Miranan har ju naturligtvis en leap som hon kommer hålla. Shaken har dock ingen stund. Och jaha, de ville gärna att Lora skulle in där, men det tror jag inte att de hade kunnat döda han ändå. 10-4 på bordet. Man ska kolla på networken. Vi har två stycken svenskar i toppen och de andra är 1000 guld var efter. Välkommen till lite form Alliance. Ja, absolut. Det är jävligt gött, viktigt att de spelar så här bra nu alltså. Absolut, nu ska vi se, kom en hästult. Jag vet inte riktigt vad som var syftet med den. Jag försöker att hitta vad som hände på kartan. Kan det vara i topplanen? Jajamensan. Det är topplanen som Misery blir attackerad. Men vi ska komma ihåg att Misery, han är inte den som tar en smäll i onöjan. Och han har 4-1 på sitt träd. Vad händer i skogen här samtidigt? Om man hittar den med Bulldog som man kan sätta. Orkar vilken ultimate han drar! Jag orkar inte kolla på det här och mer! Han räddar ut sin bulldog och här kommer pandan också. Det kommer en klapp och igen, de blir inte effektade av sleepen. Och det är ju helt värdelöst med Naga Siren ändå. Man kan ju bara lyfta upp henne och sleep durationen kommer att gå ut. Och nu är det bara att fortsätta här. Har de någonting att kunna hitta den riktiga? Jajamensan, Hullbirden sitter, men nu kommer hästen också. Nu är det många som är arga. Men Ape Mother, han har inte tagit någon heroin till frukost. Han är blixtsnabb på blinken och kommer ut. Och bulldog, han står här med skammen kvar bland träden och väntar på sin Firefly eller eventuellt en TP. Ja, han har inte manat till Firefly, det är väl det som är mest kränkande tror jag. Ja, det tror jag också. Ja, trädet har kommit långt upp. Jag undrar lite grann hur de har resonerat runt det här. Om det är så att de vill lyfta fram en blinktid på han. För att vi kunde notera att när Acke och Lora stod 2-3 i bottenlanen, då var det trädet som var i topplanen och formade faktiskt. Och jag säger inte att det är något fel, jag vill gärna bara höra resonemang. Aha! Där fick det svaret, medaljen och courage. Och det betyder att man ska kunna plocka Roshan tidigt. Jag gillar det så mycket. Och just nu, Matt, sitter jag på en mysig dotastor. Hur känns det själv? Ja, det känns riktigt nice faktiskt. Det är kul att se också. Jag hade ju jättegärna sett att man får ett septen på trädet. Jag vill se den i in action någon gång. Du får ju de här gamla Dota 1 ögonen då. Jag tror faktiskt aldrig att det kommer hända i en proffsmatch dock, men jag håller med dig, det skulle vara kul. Och så gör ju ultin skada också. Det blir ju Dota 1 trädet. Ja. Nu ska vi se vad som händer i mitten här faktiskt. Ape Mother har gått lite grann för djupt. Inte lite grann för djupt utan för djupt. Men med träd armorn på ryggen, level 9. Och en generellt sett svullen överkropp som pandan har, så kommer han att klara sig ut ur det där. Och vi ser direkt en smoke upp mot topplanen. Det missar det är Acke. Men jag tror att de smokade sig. Nej, det här handlar bara om att IAP inte ens såg upp i lanen mot Loda. Och just nu, mina damer och herrar, så har svenskarna fullständigt tryckt dem åt sidan. Men Misery visar sig här. Jag vet inte om han hinner få av en ulti. Nej, de väljer att gå ut istället. Och med all rätt, apan står i mitten och freeformar. Loda står topp och freeformar. Då behöver man inte diva torn, även om jag hade gjort det ändå. Han har 600 kvar till sin Battle Fury nu också. Absolut. Så det är, nu kommer Acke in här. Ska vi se om de kan sätta någon press på Naga Siren. Kan de inte göra någon. Har dock 2000 guld måste vi komma ihåg. Och det är inte så roligt. Nu ska vi se. Misery har gjort en klassisk PPD-manöver här. Står invis på Heroesen. Vi ska se om de skulle kunna hoppa in. Loda har ju sin ulti också. Sätter man ihop de där två knackarna och smälla på Skywrathen och drar av Mana Voiden kan man göra mycket skada. Men jag tror att de kommer välja att forma upp spells här istället. Nu kommer det dock en till ifrån Team IAP. Och förhoppningsvis har Misery osynligheten och hitta positionen på det här, för att de kommer vilja gå in på Loda, men de vet om att det här händer. Vems vård är det där? Det är Misery, så de har ingen aning om vad som händer just nu. Och det kanske är så att EAP förstod att de stod på en vård, men för Vanishen, jag förstår inte varför den användes annars. Det var ju konstigt tycker jag. För det var ändå creepsen såg jag att de använde. Kommer en pil i mitten som sitter på Acke. Och det här är definitivt en kill om det är så att Jay, nej, han har ingen mana, han har inget nät. Och med träd armorn så kan Acke lugnt vila sig i läget att han kommer att överleva. Loda Battle Fury måste väl nästan vara klar nu. Jag blir orolig. Den är färdig, skönt. 13,3 minuter. Bulldog hoppar däremot in, men han blir silencer först. Det syns att RR definitivt inte har slösat bort mycket tid. Men här kommer Ypmother! Och här kommer trädet! Bulldog kommer att falla, men det kommer IAP-spelarna att göra också.
vem ska de gå på? Foxen som vi foxar först, och vi säger att Lore skulle kunna lägga mamma. Lägg voiden bara, Lore, det är enkelt. Nej, det räcker inte. Fela mig, jag kommer slipen dock. Och vi ska se om IAP kan vända någonting med det, eller om han bara är här för att skapa en sömnighet. Och där sitter kombinationen på Lore, och jag kan inte säga annat än att det är vackert. Misery kommer nog troligtvis också att kunna falla ner här. Vi ska se Apeman ta sig ut ur det här eländet. Misery springer in i skogen och dör. Ja, någon gång var det där tvungen att hända. Synd att det hände på Lora. Tur att det hände efter att Battlefuren redan var inhandlad. Ja, Apemother gjorde bort sig helt där, tycker jag. Och jag tycker han har använt den här... vad heter det? Tornadon som Vindpandan har. Ja. Där räddade han ju Miranan. Han räddade Miranan, ja, helt och hållet. Fast det beror, jag tror också, jag ska inte vilja lägga det helt och hållet på Apemother. För att det var ju så att Lora också gick på... gick mot ES. Hade de gått på samma hade det blivit lättare. Och jag trodde också, som Loda trodde där, att voiden skulle räcka för att få den killen. Ja. Men jag förstår inte, för det blir bortslösad tid om man går in och slår på en hjälte typ 3-4 slag och lägger stund i den och så vidare. Och sen efter det så räddar du han genom att lägga upp han i tornadon. Ja, fast det var ju också det att han gick invis där. Så att tornadon tar ju bort invisen. Jag vet inte om det fanns någon tanke med det. Om det fanns Sentry Wards bakom här, det gjorde det faktiskt. Men de hade inte invisen där. För den använde de strax innan. Jaha. Ja, då kanske det var det han tänkte att de skulle göra istället. Nu ska vi se, Missouri. Nu har du haft bra positioner. Förra fighten var så där. Fortfarande helt okej. Okay. Nu har han hittat Kimo i skogen. Hoppas att han ser att Kimo absolut inte själva kommer. Alla CCP och Missouri har så bra positioner. Jag blir så lycklig. Fattar ni ju, eller ni fattar du, Mats, hur mycket det där påverkar den här ganken? Det har varit helt bortkastat för honom. Mm. Han fick upp en bra ward där faktiskt. Kimo kommer på en bra post, men den är lite farlig. Nej då, nu tar han sig ut. Men han har fått upp en bra ward här nu. Men det borde Acke med sina... Ja, reliken är klar också på Naga-siren. Aj. Så jo, men det var det jag skulle säga förut också. Att en maxad heal, Voodoo Restoration, den tar nästan ut silence. Ja, nu händer det saker i botten. Eller vi rannar som du eller Acke först. Ska se om de kan få någon follow-up på det app. Pannan kommer in och klappar i alla fall så att shaken dör. Kan de få tag på den här Miranan också den här gången, så behöver ni inte lägga någon hjulspår. De fan har redan lipat och Miranan kommer också gå ner. Och det är väl i alla fall en trade som man kan tänka sig att göra, även om Misery nästan dör. Men där var väl hjulsen lagd i rätt tid i alla fall. Och kommer ultin också från 21 projektor. Och de överlever på ett så fräckt sätt faktiskt, double kill, mega kill på pandan, och de får utdelning. Loda samtidigt då, fick du någon utdelning? Han kommer inte, han kör på Valdemirsen och ja, reliken och radiansen, den kommer närmare. Ja, men dumt beslut där lite av centauren att hoppa in. Vad tänkte han? Att han hade kunnat fly med sin blinkdagger istället, men han valde att ska jag försöka få en kill. Får också kunskap från chatten här att det är absolut ingen purge i EU-sen från pandan, alltså tornadon från pandan. Så att mitt resonemang höll med andra ord inte gällande det. Nu kommer det en centaur som har fått upp sin blinkdagger också, om vi inte har nämnt det tidigare. Shaken är dock ingenstans nära, men de vill ha torn, de vill såklart ha mapkontroll. Frågan är, vill Alliance ge dem det? Klart att de inte vill, men kan de stoppa det? För nu har de ingen trädulti, de har ingen pandaulti. Trädulten är i och för sig på gång. De har dock en lasso som skulle kunna dyka upp snart. Men jag tror att Lora måste komma hit då. Har han ens en TP på sig, då han inte. Nej. En pil som går rätt igenom alltihop. Apemother har fortfarande ingen ulti. De har en glyff att slänga upp om det skulle vara så. De har ju trädarmor också om det skulle vara så. Så att de har mycket saker som är positiva. Och nu har de även trädultin. Ska vi se om de kan få det här att funka. Nej, vilken inhoppning från centauren. De hade vision där och dra mig åt helvete. Vad fint de fick det här att funka med Misery. Och han vägrar ju och du. Det är tydligen den nya grejen med de här danska spelarna. Och de gör en trade där istället från en core till Acke. Och det är helt sjukt. Antimage blockar ett torn samtidigt. Och de försöker vinna så mycket tid som möjligt. Kan de lyckas denära det här tornet, skulle det vara enormt stort. Det kan de inte göra. Misery är nu inne i fighten. Och det är jättefin ultimate. Och han får av andra ultimaten innan han blir slipad också. Som skulle kanske kunna plocka av Naga-siren den här. Men Fishern är fantastiskt bra placerad. Nu är dock Lode här också. Jättesugen med två levels i Mana-voiden. Men han har inte hittat någonting. Men Apemother dödar Skywrath-magen förstås samtidigt. Och Jay kommer att komma undan. Och han har sin Radiance. Vilket är väldigt bra timing på. Oavsett vad vi ska säga om det här gamet, Mats. Ja, jag har försökt säga det 3 gånger nu. Jag testar en gång till. Förlåt. Nej, det är inte. Det har blivit fighter. Så jag bara, men en maxad Voodoo Restoration
tar i princip ut en Radiance. Alltså i fighter. Ja. Den gör 10 skada i sekunden. Det är ingenting liksom. Så att, ja, du menar jämför, alltså du healar upp. Ja, du healar 40, du healar, ja. 40 och den gör 50, ja, skada. Så att det blir... Ja, bra. Ja, absolut. Och i och med att Aki inte spelar på Melodict heller. Nej. Vilket oftast inte de som är bra på Witch Doctor gör, vilket gör mig så ledsen egentligen. Men jag förstår resonemanget. Det gör ju också att man har mana poolen till det, och de har ju valt att ge han ett par Arcane Boots till och med, så att han kommer att kunna hila upp, absolut. Men splitpushmässigt så är det inte bara att hila upp som gäller, då är det Loras jobb som gäller också. Och Lora, ja, han har nästan sin Yasha också här innan 20 minuter med en Valdemir, så att han behöver inte skämmas. Men jag tycker inte om att han plockar upp Vladimir, jag hade mycket hellre sett den på pandan. Vi ska se vad som händer här däremot. Mystery sitter i skiten, men det var väl kostsamma spells i och för sig. Skywrathens är ju bara 60 sekunder, men det är bra att det är Mystery som blir dödad där istället för någon annan. Och andra sidan, vart är Loda någonstans? Han är i mitten. Jag vet inte riktigt om jag vill ha han i mitten här. Jag vill ha han i fighten eller topp, men det kanske är så att han är på väg till fighten. Vi får se. Jag tror att de vill försöka vinna en fight och sen gå Roshan. Mm. Ja, de vill ha det här tornet där nere också förstås, 700 HP kvar på det. Kimo på väg mot sin blinkdagger dock. Och vi såg där när Mystery trodde att han var invis. Han var invis, men de såg han i den här fighten i mitten att, ja, det kunde ha gått hur illa som helst. För det är ju livsfarligt, Mats, när man tror att man har en position. Prosit. Tack, som inte fienderna vet om. För då spelar man ju ännu mer säkert, och det var ju precis det som hände i den fighten också. Men det gick bra ändå. Ja, men det här början, då var det ju egentligen bara att Aki stod på Mystery. Så Mystery, han var ju en viss, men Aki stod på honom och så blev Mystery träffad av HE-stunden, ja. Och Skywrath Ultim. Absolut, och du Mats, har du koll på vilka lag som IAP slog för att komma till stad där? Ja, eller jag vet att de hamnade i en tiebreaker med bland annat Team Malaysia, alltså Mushis lag. Ja, men du ska se som händer botten i den här, återigen får du inte prata, de hoppar rätt in på Aya Fox. Men kommer Shaker Ulti som faktiskt styr upp det här med Loda, han har sin fantastiska mana void och de får inte komma undan härifrån, nope. Det får de inte, två stycken faller och de kommer få tornet också. Frågan är dock om de kan skydda sitt torntopp eller om det blir en trade. En trade är väl inte hela världen, men det känns ändå lite tråkigt att ge bort de här tornen. Jag vet inte, Naga Siren har också sina Boots of Travels, men ja, vi har ju sett Naga Sirens vända game som är svårare än så här. Det kommer faktiskt en stund in på Jay, kan de få dö på han innan slipen? Nej, jag menar få ner manan innan slipen, det kunde de inte. Den kostar fan bara 100 manan. Ja, de fick tornet topp i alla fall. Ja. Det tror jag de hade fått i vilket fall. Naggarna har säkert gått in och avbrutit TPS där med sin slip och så. Men nu ska vi se om de inte kan få en Roshan för det. Jajamensan, det borde de kunna få här. Det jag skulle säga, för jag visste att du hade lite koll på IAP där, det är ju att IAP har mött alltså bra lag ifrån Asien. Jag tror till och med, som du sa, Mushis lag var med där och även några mer kända lag. Så att IAP har verkligen förtjänat sin plats här i den här turneringen. Det är inget skitlag och det här är alltså de absolut bästa lagen som har tagit in i Star Ladder, så att man kan inte säga att något lag är dåligt här. Det är väl två lag som man saknar på Newbie och VG som hoppade av. Ja, absolut, så är det. Annars är det väl absolut topplag. Absolut. Nu ska vi se, 22 minuter. Nu kommer bli en manta här på 23:48 typ på Loda om han får fortsätta i det här tempot, och det är jättebra timing det också. Vi ska titta på last hits, för det är lite intressant, och Loda leder fortfarande över Nagan, vilket är stort, men Nagan kommer att komma ikapp här. Det är ju det som är stora fördelen med Nagan, så att jag hoppas verkligen att man trycker sitt övertag här i Alliance. Om man kan göra det, vi vet ju att, alltså jag skulle säga så här, hade Loda spelat den här Sirenen och Mystery spelat den här Shaken, hade du varit jättestressad över det här gamet då? Nej, absolut inte. Nej, så att jag vill bara påpeka det faktum att jag säger inte att man inte ska vara när de däremot hittat Jay här. Och utan sin sleep, då är Jay ingenting, nej, nej, nej. Han bara faller och Bulldog plockar upp den killen med en flamebreak också, så att... riktigt, riktigt snyggt. Väldigt. Och det där tycker jag, nu gör Alliance gör någonting som många andra lag faktiskt har misslyckats med i den här turneringen. Och jag tror att det beror lite på hur IAP spelar, men de lyckas plocka bort den där. Och det, allting beror på att de inte lägger nog mycket tryck på botlanen där.
De måste i JAP ligga hårt och trycka på sig och öppna upp kartan åt Naga, men det är det de misslyckas med här. Ja, och så att hela finns... Alliance kan gå upp topp, ja, och plocka en kill utan att de blir straffade för det. Och det beror ju på att Alliance har fått ett bra övertag, men det beror också på att IAP kanske är lite skakade. De ligger under med 22-10 här, Mats. Vi ska titta på lite grafer också. XP-grafen 12 000 XP, guldgrafen nästan 10 000 guld. Så att det är klart att de är försiktiga, men hur försiktiga har de råd att vara, frågar du. Och jag säger, precis som du, de har inte råd att vara försiktiga. De måste ut på kartan. De måste, det finns inte, de kan inte luta sig tillbaka och vänta på Nagan. Det har de inte tid med, och det tror jag att de vet också. Yep. Och Loda uppe sin manta nu också, det kanske du har sagt. Det är otroligt bra timing alltså. Mm. Det finns dock en blink på Shaker, och vi kan konstatera att det är en Radiance uppe innan tier 2-tornen har fallit, och med Alliance mått mätt så det är en bra timad Radiance, just saying. Mm. Men där får de en kyckling faktiskt, och det är väl gött. Vi ska se vem som har hittat vem här i topplanen egentligen. Det är en hel del Alliance-spelare här. Bullo är här också. Jay har ju en TP ut, men jag tror inte han vågar riktigt göra det. Fick de av dusten på honom? Jajamensan, här Stulting går av däremot, och nu får de vara försiktiga. Eller Mystery får i alla fall framförallt vara försiktig. Som du sa, Ackes heal gör mycket, men hur mycket då? Bulldog vill verkligen inte lämna den här killen. En bra stund åt rätt håll faktiskt, men hur mycket folk från IAP hinner hit nu då? Ja, Stet Acke kommer väl att falla bort här. Nej, hej du, han har fått en force staff av sin bror Bulldog där, men det kommer fler folk på IAP. De får dö på Skywrath Mage, men det känns som att det är lite för lång fight för att det ska vara bra. Vilken inhoppning utan Misery! Han sätter alla tre gånger dock, om man vill göra det när de hittar Fox i bakkanten. Vi ser också Ackes ultimate där, de väljer att gå på han istället. Jag tycker att det är helt rätt. Och där kommer klappen, och där säger vi god afton till även Miranan. Loda, att han är här just nu håller jag inte med om. Lite dålig timing skulle jag vilja säga, men han kom i alla fall. Jag hade nog hellre sett att han pushade botten, i och med att han kom så sent. Mats, vad säger du om det? Ja, absolut. Ja, han behöver inte vara med och slå celler nu. Sådär, när de bara ska plocka av en och ut. De kör lite in-ut taktik, kan man säga, i fighterna. De inlägger sina spel, plockar av en och sen sticker de ut. Absolut, och ja, jag vill nog hellre se att han trycker lanen eller kommer till fighten direkt, så att man får, för att du såg ju så lång tid den där fighten tog. Han har varit från början, kanske de hade kunnat gjort någonting snabbare, för att nu är det de här Naga Illusionserna, och det är ett jävla helvete att spela mot. Det går inte att säga något annat. Nej, speciellt inte. Alltså jag skulle säga att Jay är IAPs liksom bästa spelare, och han är spelare såna här hjältar väldigt, väldigt bra. Ja. Men jag tycker en hjälte som inte har synt så mycket, nu får vi se i mitten här, nu går de in. Han väljer att gå på Acke faktiskt, men Acke han har definitivt han har hjälp, ja absolut. Det kommer en slip, men den här kasken, det är synd att den inte räckte längre på grund av vision där, tror jag. Kommer en pil också, jag hör att den kommer, den träffar Bulldog, så att de måste bryta av det här eller avbryta det här, men då är redan slipen lagd, det är ju faktiskt värt att säga. Missouri blinkar in och sätter en centerboard, snacka om att vara lite pretentiös när det gäller sånt, men varför inte, säger jag. Vi ska också konstatera att Acke har en halv scepter redan klar på sin Witch Doctor, till och med lite mer än så. Nu är det frågan, nu har ni fått en Sleep Alliance, vad vill ni göra av det här, för ni ligger väl ganska bra till, varför trycks det inte? Ja, jag vet inte. Jag tycker att de borde göra det. Och det jag skulle säga är att den hjälten som har synts minst nästan i IAP, det är Centauren. Han har inte fått så mycket uträttat det här gamet alls. Nej, och det där är någonting som jag skulle vilja prata lite grann om faktiskt. Just Centauren, en lätt hero att dubbellina mot. Och om man kan hålla ner han, så är det lika stor vits att man får form på sin carry som att hålla ner kentauren. En dåligt start på en kentaur, det gör att de brukar försvinna lite grann, som vi ser att han har gjort i det här gamet. 1-6 är ju ingenting att skriva hem till morsan om direkt. Nej. Men du, nu vet jag väl inte om kentauren inte nog med det har blivit lite berusad här på kvällskvisten. För varför står han kvar där? Och apan är som en gud, och Misery firar det hela med att göra den sämsta trädultin han har gjort i sin karriär. Får vi gratulera honom, för Jay vill ta sig ut från det här. Han har dock ingen slip just nu, och
kolet där från kaptenen i Alliance eller den som styrde in-game var att skit i hand nu, nu tar vi tornet istället, vi behöver få saker uträttade. Och jag skulle precis nämna det, att det är precis vad de behöver uträtta saker snarare än att ta en massa kills för killsen har den här fått. Och här kommer kyrken! Vilken fin inhoppning, han skulle kunna få hur mycket uträtt som helst, folk kommer in efter också, fantastiskt kört! Men de kommer undan med skammen i alla fall där. Det är bara Acke som dör faktiskt. Men vilket fint inhopp, Mats. Ja, grymt snyggt. Men det, där ser man också vad som händer när man ligger lite i så här, lite, när man ligger så här långt före som Alliance gör. Hade det varit en jämn match, då hade det där varit 5 döda Alliance-spelare. Jajamän, eller 4. Ja, och det hade varit total katastrof. Och jag tycker det var bra gjort av Miranan där också, att komma in och få den där sista killen. Jag tror dock att hade de, som du säger, hade han till exempel haft en Maelstrom på sig nu eller någonting liknande, så hade han fått med sig en 2-3 kills till där, till och med kanske 4 som du var inne på, Mats. Ja, inte bara Miranan då, men alltså att efter Shakens hopp menar jag. Ja, men för då hade Centauren varit vid liv kanske och kunnat hoppat in. Jag menar så liksom, ja, att om det hade varit en jämn match. Men absolut. Ja, nej, det ser bra ut just nu. Ska kolla på lite stora grafer också. Guldgrafen som pratar om en ledning om 14 000 guld samtidigt som Tarrasque är uppe på Alliance Super Carry i form av Antimage och 20 000 X-Burn. Ja, det finns comeback-potential i IAPs lag utan tvekan. Jag skulle säga att de har både 2 och 3 av de bästa comeback-heroserna i Mirana, Naga och Shaker. Men jag vet inte. Ja, Shake är level 11 och har blink. Alltså får han in en sån där ulti till och Centauren kan hoppa in. Aj, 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 Shaker hittar Loda, fast det går ju inte att hitta Loda. Det är han själv som blir hittad, och tittar där vilken skada som Mana Voiden även gör på hästen. Det kommer en pil som är riktad utan, ja, någon ordning överhuvudtaget. Och här kommer Hulsen ifrån Bulldog också. Och nu, mina damer och herrar, så börjar nedåtlutet i den här matchen utan tvekan. Loda fortsätter att jaga och titta, kan jag hitta någonting mer här? Det skulle du ha kunnat gjort om du haft en Monkey King-bar kanske, men nu får du fan nöja dig, Jonas Sandberg. Varför har han hittat någonting bättre om nej, han haft den? Nej, den där chansen att stoppa en TP, menar jag. Jaha. Ah, ja. Ja. Men ja, det här ser väl jävligt bra ut. Det gör det definitivt, och det här, jag hoppas verkligen att om inom 15-20 minuter här så kan vi slå på den klassiska Loda-låten och fira den här matchen som en vinst. Men Mats, berätta lite grann om comeback-potentialen i IAP också. Ja, alltså en Earthshaker ulti, han är level 11. Om han blinkar in bara och får en bra ulti och hästen kommer in efter och får av, alltså, sin stun och AOE double edgen, då är det inte så mycket, då är det i princip Loda och Apemother kvar. Kanske en liten del av Misery. Absolut, men jag skulle ändå vilja lägga in där i den beräkningen. Har de hämtat hästen också? Bulldog är så suveränt hungrig så att hans låg inte ens hinner reagera på att han får tag på hästen där. Jag har faktiskt lite chills för att nu spelar Alliance bra. Jag såg att det var en diskussion om IAP, tillräckligt bra lag. Skit i IAP, titta bara på Alliance hur de spelar och de gör det här i rätt ordning. Pilen sitter dock i bakhuvudet på Brewmaster. Ska de gå på det här? De bestämmer sig att gå på det här! Det kunde bli katastrof, jajamensan! Det är till och med godlike spring som går där, och det går även av en sleep från Jay. Men vad ska de följa upp det här med? Ska de verkligen gå på Loda? Det skulle kunna bli det sista de har gjort. Nej, de måste vänta, de förstår det också. Illusionsen från Jay håller borta hans lag ganska bra i form av Loda där, och Loda ser att okej, Kentauren kommer att komma tillbaka, så vi borde inte fortsätta slåss just nu. Vi har fått tornet och jag håller med honom helt och hållet. Samtidigt ökar Jay på sin bössa förstås och har nästan sitt heart. Nu är det dags för Roshan igen. Jajamän. Men får se, vad har Misery gått? Han har gått, oh nice, han har, det har vi inte ens pratat om, att han har en hel AC uppe. Nu pratar du om Apehunter. Ja, ja, absolut, ja, absolut. Jo, nej, det har vi inte pratat om, jag kom på att det var en sett att han har fått. Ja, det är jättebra, han går i den här aura-bilden där man hoppar över och går scepter helt enkelt. Missar du däremot, Mats? Mm. Han har plockat upp en point booster. Oh, kanske, kanske. Ja, men nu ska vi se, för nu kommer det att bli avgörande här, en fin... Hoppas de såg att hästen kommer när Shadows Take Us skickas in. Och vem är det de jagar? De jagar in på pandan och han kommer att dö en gång till här.
till fördel av att de gav bort en Roshan. Jag tror att det var meningen att de skulle hitta han där, men inte att han skulle dö, Mats. Nej. Nej, precis. Han skulle nog bara scouta lite. Och inte göra det allt för obvious att de var på Roshan. Men och vem var det förresten som fick Ape Mother innan? Nej, det kan man inte se nu kanske. Jag får gå tillbaks, men någon fick ju 700 guld där i alla fall, riktigt gött att plocka upp. Och nu vill jag se att Loda och hans Alliance börjar att plocka bort de sista två till två tornen, och sen måste det bli dags att gå på Rax, speciellt med den här ägisen uppe. Loda kommer att kunna stå på tornet och bara slå, och ska de döda honom, då får de helt enkelt skriva upp sig på den kön, för att det kommer ta en stund. Ja, och han har faktiskt 4 och 6 nu också. Vad ser du att han går här? Butterfly. Då tänker vi lika. Oj, en till kill på Radiant Courier. Grejen är så här att annars skulle man kanske kunna säga Basher, men det är inte jakten det här är ute efter. Det här är överlevnad och att slå på torn, och en Butterfly gör en massa skada också. Kommer en pil, jag tycker att vi pratar om Hero som har lyst med sin frånvaro. Det har den här Miranan också gjort. Jag tycker inte att man har fått någon riktig koll på pilar hit och dit heller på henne. Förutom de här som har följt upp obvious combos, men de måste ju sitta där. Ja, det har de ju gjort också. Men ja, exakt, men ja. Nej, jag vet inte om jag gillade Mirana picken. Jag hade som sagt hellre sett en puck, tror jag. Alltså, jag vet inte om en puck just nu hade hjälpt heller. Hoppar de in på Loda, men titta på den här stackars hästen. Ja, Loda blir pilad faktiskt den här gången. Kommer en shaker också, men titta på Loras HP. Bulldogger och den som faller först, och nu är det Kimo. Och där kommer Slipen också, men Pandan har dragit av sin BKB och han kommer inte att somna i onödan till en sån här sak. Han har fortfarande sin ultimate på. Han använder den lite sent där, tycker jag, men om syftet är att bara zona ut och ta Rax, så förstår jag att han använder den där. Loda tar creepsen först. Jag vet inte om det är så att han har blivit pengakåt eller om han faktiskt tänkte att det var mest lämpligt. Det kommer en fortify också. Men just nu så står vårat kära svenska Alliance på i deras bas och slåss, och de går in på Loda. Kommer det en pil här igen? Jajamensan, men jätte. Nej, pilen sitter faktiskt trots att han splittade upp där. Men du ser, han tar ju ingen skadan dessutom. Träder armen på sig, de kan inte göra någonting. Och Radiance Melee Barack är det sista som är kvar här nu. Nu lägger de allt de har på Loda. Loda, han står bara kvar och egentligen hånar hela Filippinerna som land, skulle jag vilja säga. Nu hoppar de däremot in, och Ake får en bra position med sin ultimate. Kommer Loda falla en gång innan i alla fall? Nej, det kommer han inte göra. Och Ake, han har så bra positionering när han spelar Witch Doctor, så jag förstår det här. Men de kommer att kunna få kanske en utdelningsskill på honom här. Vi ska se Mystery ställer sig i en försiktig position, och Jay säger så här: vi måste få utdelning, vi har tappat Rax. Men vad de inte vet eller vet är att Mystery står där. Kan han få av en ultimate på dem? De bestämmer sig för att försöka bara överleva istället, och det kommer inte att funka. Mystery kommer att dö här. Eller? Loda är på väg in nu faktiskt. Han är fortfarande ägis och handlar av sin split också. Här kommer Bulldog också. Här kommer Ape Mother också med BKB på. Det är en megakill på Loda. Det är två stycken som är en paus. Ja. Va? Jaha. Han kanske skulle trycka på F10, jag vet inte. Ja. Det blev en paus i alla fall, och vad händer här i topplanen? Kan de jaga i kapp Jay? Det kan de absolut göra. Loda har väl till och med en mana void om det skulle bli klent slängden bara Loda. Nej, jag tänker inte ens göra det, säger jag. Jag tänker sitta. Åh, oh, den var på väg! Men fischen sitter och pilen sitter. Och Bullock höll faktiskt på det istället. Men Loda borde väl fortsätta in här, men han har inte vision. 7800 guld, snälla Loda, köp items. Ja, tycker man ser det här alldeles för ofta. Alltså. Ja. Han har ju jag vet inte vad han ska få plats med nu. Men alltså, jag tycker att det är dumt att gå Vladimir faktiskt på Loda i det här gamet. Skicka det på Ape Mother som ändå inte har tänkt att gå septen. Ja, fast inte den när han fick den. Då var nej, det ja, ja, fast det är ju, han offrar ju det för att få till exempel en manta senare eller så. Ja, men det tycker jag är rätt. Jag tycker att det är rätt alltså, på riktigt. Sen tycker jag däremot att nu så måste han ju göra plats för andra items. Så det kommer han att göra också. Vi ska se om det kommer en butterfly på gäster på kycklingen. Det gör det också. Och Loda borde väl sälja av sin Valdemir. Han kommer inte ha någon plats för den överhuvudtaget mer ändå. Det är klart om ägisen snurrar ut, men... Ja, Ape Mother har ju typ råd att plocka upp en också. Så att... Alltså, men... Fast, vad gör han?
Han vill vänta på att ägelsen går ut. Mm. Ja, det behöver han inte göra här, Lora. Jaha, han var reclaimad inom 10 sekunder, så vem fan bryr sig, då förstår jag. Kan man bara... Vad gjorde han? Slängde han av sig den? Nej, jag vet inte. Jag vet inte heller om man kunde lyckas reclaima den. Kommer Missouri göra ett fint inhopp igen och titta på den här stackaren Skyvet, som dock överlever av den slipen, men Loda kommer inte att bli pirad. Det var det jag tänkte säga. De fick inte det att funka heller. Antagligen så är det för att de inte vet. De vill inte slåss ändå, men... Nej. Det spelar någon roll med en pil där. Ja, men är det värt att lägga då en hel ulti för att rädda Skyvet? Nu kommer i alla fall Ivi in här med sin häst och använder ultimate mot oss ut. Vi ska se. Acke drar upp sin ultimate för att döda en illusion åt honom. Men där kommer Admiral Bulldog. Han är hungrig, han är sugen, han vill ha shaker. Han får shaker och det blir hans lunch idag. Ape-Mother fortsätter rätt in på Skywrathen. Han har dock ingenting att skada honom när han inte har en klapp. Nej, det har han inte, men Ape-Mother kommer att dö här, va? Jajamensan, men samtidigt så dör hela deras sida. Jag tycker Ape-Mother spelar på rätt sätt där. Någon måste zona och det vart hans jobb i den där fighten. Två raxar nere och jag känner mig lugn. Ja. Ja, han hade inte sin BKB uppe heller, så han kunde inte bli av med den där silencen. För han hade väl ulti, vill jag mena. Ja, det har han. Men nej, jag tycker det är jättebra spelat av Alliance. Absolut, och ni som tror att jag inte vet att det heter Valdemirs offering, ni behöver inte vara oroliga. Jag har sagt så ända från första början för att det låter coolare helt enkelt. Det heter Vladimir, men här heter det Valdemir. Nu ska vi se om de får tag på hästen istället. Hästen som har blinken och får ett slag på honom, så kommer han inte ha en blink mer. Men de vill inte gå hela vägen in på den här hästen än, utan bara hästa han ur vägen så att säga. Det är mycket häst just nu. Bottentornet står fortfarande. Jag tycker att Alliance ska bara börja om, och det gör de också. Men och vi ser också hur undervälmande, om det ens är ett ord, den här Nagan är. Alltså Nagan har ändå bra items. Det är Manta Style, det är Heart, det är uppgraderat Diffusal Blade och Radiance. Och Boots of Travel. Men märks inte ens av. En sekund, ska jag bara prata med min hustru om att kommentera. Ja, absolut. Hur som helst så är ju... Ja, de kommer att trycka botlanen här nu. Och jag har svårt att säga att IAP hinner... bygga upp något tryck som kan hota Alliance från att flytta sig från den där botlanen nu, alltså. Det ser jag inte hända, och jag tycker att istället för att använda Naga Illusionsen för att trycka med nu, så använder han dem för att scouta med, och det tycker jag är dumt gjort, alltså. De borde trycka mer i mitten. Och där får Loda det sista yttertornet, så att han sitter på 6400 guld. Ja. Jag vet inte vad han ska göra med alla pengar. Han kan ju... Oj, ursäkta. Han kan ju såklart byta ut sin Vladimir mot någonting saftigare, typ en MKB. Och nu ska vi se, nu blir det fight här. Jajamensan, nu är det definitivt fight här. En sleep som går upp för Jay, men... Vad ska han göra med den här slipen? Bulldog hoppar faktiskt in med VKB'en på. De vill försöka döda Loda, men det blir förstås pinsamt. Shaken gör ett jättebra inhopp. Fantastiskt spelat av Shaken. Men jag tror inte att det kommer räcka ändå. Vi får se. Nu kommer Loda nämligen loss ifrån sin position. Och det är nästan löjligt hur mycket skada han gör. Eller varför inte säga att det är löjligt när det faktiskt är det. Och det är en double kill. Det är en monster kill. Och jag hoppas att vi ska kunna se att det händer mer saker. Bulldog, han plockar tag i Fox och säger: kom tillbaks hit för guds skull, jag ska döda dig. Och det är precis vad Loda gör också. Det är en dominating dock uppe på Jay. Och Loda står mitt i skiten just nu, ganska ensam här. Säger inte att han ska falla. Risken finns ju definitivt. Har han kvar sin Mana Void, så skulle han kunna göra stordåd här. Varför gör han inte det? Vad gör han för någonting? Har han tappat kontroll över sin gubbe? Jag vet inte. Voiden kommer, men den är på fel hjälte, Loda! Ska jag ha lagt det på Siren så hade du klarat det? Ja, där fick de faktiskt ingenting. Nej, också använde han inte sin Flutter för att fly heller. Flutter? Ja, den aktiva på Butterfly. Som gör att man offrar all evasion mot 20% move speed i 8 sekunder. Ja, men jag tror att han tänkte slåss. Men problemet var att han tog det beslutet en millisekund för sent. Ja. Han ska ta det beslutet direkt och slagit på Nagan och dragit ultim på hand, så hade båda rött, tror jag. I alla fall. Fast de fick en till sida där, så att jag vet inte. Det är... absolut.
Så hemskt är det inte. Och jag pratade lite om det när du pratade med Maurits, att Nagan använder sina illusioner inte så bra, om man kan säga så. Alltså hon har använt som... Jag måste bara, jag går tillbaks i fighten här så att ni vet vad som händer. Jag håller med om att illusionerna inte har funkat så bra. Ja, det gjorde mycket skada på hästen, men inte tillräckligt mycket skada. Vad menar du mer overall, att det har varit dålig ordning på illusionerna? Ja, eller att när de tryckte bort där så skickade hon upp en naga illusion mitten som dog under en creep wave och torn, istället för att skicka upp alla illusions. Eller två illusions i alla fall. Hon väljer liksom att scouta när de redan vet vart de är. De vet ju att de kommer att gå botlane och ta ner det där tornet. Ja. Och de ska vi... Ja. Vad händer nu? Har de hittat Misery här? Säg inte att de börjar på att snurra till sig. Pilen sitter i arslet på danskjäveln också, men de har inte Vision med sig. Bestämmer sig för att lägga Ultimate från Skywrath Mage, så det kommer att räcka. Men... BKB på Loda. Okej. Okay. Ja, bra. Tack. Bli av med den här Vladimir sen också. Eller det är han en ny uppe på Apemother. Absolut. Och nu är det en ny Roshan här. Ja, det här är en väldigt stor Roshan. Jag ska också säga till er som undrar om jag har missat att ni faktiskt blir subscribers här. Det missar jag absolut inte, men jag hinner inte och kan inte nämna alla just eftersom det är en riktigt game, så har jag inte på dem. Men jag ser att de kommer upp och jag är supertacksam för alla som är med och stöttar Svensk Dota och det här som jag satsar på att göra här hemma. Förstås också tack till min co-caster Mats som ni kan följa nere i högra hörnet. Ser ni en bild på honom, väldigt vacker med en yxa faktiskt har han. Och dessutom så har hans Twitch, hans Twitter finns där också. Men sen är det så att Mats finns också på Twitch. Jag tänkte att efter den här matchen så ska vi lägga upp den länken också, så att ni inte glömmer bort att följa han när han nördar runt i vardagen. Ja, Loda, fullstackad plus 5700 guld. Jag hoppas verkligen inte att de inte ska få till det. Kanske att de ska vara lite försiktiga med att gå in, låta sidorna komma lite djupare in, låta illusionerna för Nagan få jobba max jobb för att hålla borta det här och sen ta fighten lite senare. Vi ser också nu att han går en Monkey King bar på Naga Siren. Det är ju sällan man ser, men det betyder att Lora kommer ta bra mycket mer skada från honom. Och nu kör de Mirana Ultim tidigt här. Det här är, men de har ett gem på Alliance. Jag hoppas att det här går bra alltså. Bulldog verkar sugen. Ser han Jay här? Kan de gå på Jay först? Jay har köpt så mycket items. BKB dras av. Tänk om han vågar gå in och hämta Jay. Jag vet inte om han vågar. Lora drar av sin BKB i alla fall. Och Bulldog, han får inte tag på henne. Och Loda säger så här, men då skiter jag i det här och går rakt in. Jag tror faktiskt inte att han kommer hålla för det. Finns det heal? Svacken måste kliva längre fram. Där kommer Shaker Ultin också. Det är bra för Steph. Apemother hinner inte få sin ultimate. Eller hinner han det? Nej! Det hinner han inte, men han kanske hade ägisen. Så det var kanske var målsättningen också. Det kommer också en ultimate som går in på Fox. Loda måste ta sig ur den här fighten för att inte han ska dö. Han är silent så himla länge. Han backar ut och nu gäller det bara att låta Hartet göra sitt jobb. Apemother tillsammans med Bulldog slåss och osten smakar så jävla bra i de där stora teamfightsen. Det är ingen snack om den saken. Mitt tornet faller samtidigt nu faller en så Loda. Han är så sugen, han vill lägga spel, han vill få dö på det här, han vill vinna den här matchen. Och det är väl inte långt ifrån en jättefin träd position också, vi ska se Bulldog. Ja, Bulldog blir ulsad, han är ulsad sig själv och de har mega creeps. Och Jay får en kill där också på, han kommer få även en kill på Mystery, han är unstoppable. Men mot de här supercreepsen och Loda står på tronen just nu. Och han säger att jag skiter i vilket, jag vill ha slut på det här. Och där kommer Gigit och vi får se ett svenskt Alliance fortsätta i